Jag har aldrig tömt kalendern, packat en ryggsäck och bara gått. Målet är okänt och resan dit, ja, den är ännu mer oklar. Men här börjar jag med att sätta en fot framför den andra. Dag 1. Efter att ha spenderat alldeles för många timmar på tåget som var sent, så börjar jag nu tillsammans med 2 miljarder mygg. Tung ryggsäck. Det jag vet, det är att allt jag behöver finns i den här tunga ryggsäcken. Mat och gas för dryga 2 veckor, tält, sovsäck, kläder, mobiltelefonen som jag filmar med och allt annat som du kan tänkas behöva på fjället. Det är väldigt fint här, men den här kroppen är inte van att bära mat för 14 dagar direkt. Men den blir väl det snart. Mina första stapplande steg tar jag i Katterat och jag går längs Nordlandsruta söderut. Det är en av Norges längsta vandringsleder, men som sagt, för mig är målet oklart. De närmsta 3 veckorna är planen att göra precis det jag känner för. Dag 2 startar med en tung frukost med chips på gröten innan det är dags att börja gå upp för. Äntligen! Så självklart Norge, att här ser man ju att stigen går, eller hur? Jättetydligt. Tänk vilken fin start på turen. Min plan var ju egentligen att gå här redan förra sommaren, men efter en olycka med båda händerna så vart jag sittandes inomhus i 9 månader. Och det är också därför jag inte riktigt vet vad jag klarar av under den här vandringen. Kolla! Hur fan? Den första rödmålade stenen som jag ser på en timme. Och då har jag ändå gått över kullen där. Kolla här. Det är ju väldigt lurigt det här att hitta i Norge på lederna. Men man får lägga lite tid på det och passa på. En sån här dag som idag, då går det bra att det är lite klurigt. Vattenpaus. Efter lunch med några mackor. Då behöver man lite proteinbar. Bra grejer. Efter en stund passerar jag DNTs första stuga, Olavaji. Och den ser ju väldigt fin och mysig ut, men det är ganska tidigt och det är ju fortsatt ganska fint väder, så jag fortsätter. Alltså, ibland undrar man ju, man är norra Europas dummaste varelse som tänker att man ska gå med 14 dagars mat och tältpackning. Bara, när man bara gått dagsturer tidigare på säsongen. Det är mygg någonting. Så det blir inte många och inte så långa stopp heller. Och det känns. Men det är fint. Jag kanske är knäpp i huvudet och kroppen är otränad, men själen, den är i alla fall väldigt glad. Jag funderar också om jag har felprioriterat packningen. Jag har inte med mig någon solkräm, t-shirt, myggskydd eller powerbank för den delen.
Om det är klokt eller framtiden utvisa, men härligt väder, fina fjäll och en obeskrivet fin tältplats, det gör glädjen mycket större än slitet. Lite tejpade, stortår, kängorna skaver, det blir blött och svettigt. Krypa ner i sovsäcken. Så kan vi konstatera att det vart drygt 25 kilometer idag. Det känns i de här axlarna som inte var någon bära grisen, som vi får kalla det. Ja. Imorgon är en ny dag. Eventuellt lite regn, så det var därför jag gick på idag. Ja, men det återstår att se imorgon. Gott får vi säga. Dagarna börjar rulla på och jag hittar mina rutiner. Oftast gör jag så att jag går en timme, tar en vattenpaus, går en timme, tar lite snacks, går en timme, så tar jag vatten, jag går en timme och så letar jag en lunchplats. Och efter det så går jag en timme och så tar jag lite vatten. Och så rullar dagarna på helt tills jag hittar en fin tältplats när jag känner för det. Jag börjar komma upp i höjden och jag bestämmer mig för att ta en paus just i början på stenskravlet och vila lite innan det är dags för dagens tuffaste utmaning. En ganska kraftig stigning som passerar Nordansrutas högsta punkt på 1200 meter över havet. Det ska bli regn ikväll, så därför sätter jag mig för att ta ett grisparti, alltså ett jobbigt parti. Jag träffar många som säger att det var fruktansvärt. Det är mycket sten och bitvis brant, så att det fyllt på med energi och vätska. Och nu är det bara typ 6 kilometer med kämp. Det blir intressant. Lite höjd har vi tagit. Eller vi, för att jag inte har mig själv i plural, men så högst upp i passet där ska vi. Men det som är den stora utmaningen, det är jag som letar bingo. Så nu ska man hitta nästa stenröse. De är inte så generös med färg på stenarna. Inte för mycket kvar nu. Undrar om jag börjar närma mig högsta punkten. Då hoppas jag. Jag träffar en gröna bandare. Det var kul. Här mitt i Norge. Men framförallt så sa han att det är 4 dagar med bara sten. Så. Det var vänja sig. Det är slitsamt att gå i all sten. Både små och stora stenar kräver så mycket koncentration när man är ute och går med den här grisen. Och det är ändå lite upplyftande att se att det är någon annan som också varit uttråkad här. Men det är väldigt fint. Äntligen nere från stenarna. Lite lätt stiv och stöl. Men härligt och så grönt och många fina tältplatser. Om jag orkar ska jag gå ner mot sjön där.
Och slå upp tältet. Det är fint här också. Ja men vad fan. Jag som var så trött redan. Och så kommer de med en omdirigering på leden. Det som är klurigt när vi gör såna här tillfälliga leder över renoveringar och sånt där. Det är att de finns ju inte på kartan. Så när det nalkas styggväder imorgon så kändes det bättre att riva av de timmarna när jag hade sikt och det var torrt, och det var jag väldigt, väldigt glad för. Det var ett sjukt bra beslut, för att så typiska nordländska svaberg, rätt ner bara. Och är det blött eller regnar, då är man ju hajmat. Det är bara ligga tält och vänta. Så väldigt nöjd med det. Så blir ju oftast markeringen, eftersom den är tillfällig, så är den kanske inte så noga. Vilket gör det ganska svårt i dåligt väder. Så många kilometer idag, men det viktigaste är att bara ta det lugnt. Ett steg i taget. Även om det blir stenigt och sådär, man är trött. Bitvis var leden så brant och stenig att jag inte kunde filma. Men omvägen, den tog hårt. Det var länge sedan jag hade någon mottagning och kunde kolla väderprognosen. Men sist jag såg så var det ett rivigt regnoväder som var på väg in. Och det gör att jag gör allt jag kan för att försöka komma undan det värsta när jag är så här högt upp till fjälls. Även jävligt långt ner i källaren, för det är jag just nu. Och bara uppför kvar. Så försöker jag tänka på, dels så tänker jag på att hunger, det är bara en känsla. Så även då så här så är inte det så farligt. Och så försöker jag tänka på återigen vart jag sätter fötterna. Och sen en annan sak som jag försöker lägga ganska mycket fokus på, det är att jag tänker på Sofie för 1 år sedan, då jag egentligen skulle ha gått och titta på allt det här fina. Så jag tänker, för 1 år sedan då kunde jag inte det. Så att jag inomhus med båda händerna i bandage. Och det gör jag inte nu. Så även om jag är så jävla trött. Och det är faktiskt fötterna som tar mest stryk, om man säger det. Så jag försöker tänka på att jag kan ju faktiskt klara av det här. Så jag går och fundera på. Ja, det är ju en del att fundera på, men i motsats till det många tror så är mina tankar mest upptagen med att navigera, se vart jag sätter fötterna, leta efter bäckar och bara njuta av fjället. Klockan är 9:30. Helt
brun i käften. Men framförallt så är det helt stilla. Alltså det är så fint. Ska vi se. Helt vindstilla. Måste vara bra högt upp. Och snart når jag högsta punkten. När man tycker att man har gått in i evighet och så kommer man hit hur fint som helst. Skulle det inte ha blivit extrema mängder regn imorgon så skulle jag nog lägga kvar där och tälta. Väldigt fint, till min egen sandstrand. Men vi fortsätter. Jag bestämde att jag skulle fortsätta gå. Jag skulle egentligen slå läger vid 5 tänkte jag. Så jag skulle vila. För jag hade ju ändå gått ganska långt då tyckte jag. Men så i någon slags frustration över att stigen var omdirigerad. Och att det skulle bli regn ikväll och framförallt mycket regn imorgon. Så tänkte jag lite så här Jämtlands surt att vad fan, jag går väl hela vägen idag då. Och så räknar jag med att gå i regn sista timmarna. Men kolla solen, så jäkla fint. Jag gick förbi Norrlandsrutas högsta punkt idag. Det här 10 000 gånger finare. Även fast jag har jävligt ont i fötterna. Jag är lite seg. Och klockan snart är 10. Ja, nu vill jag fan se stugan. Jävligt fint, men det är också jävligt skönt att ta av sig kängen. Kom in då. Helvete, det fortsätter. Man får ingen hint av hyttan i alla fall. Det måste vara en sån som bara dyker upp. Hur fint det än är så känns det som att det här är en dag som aldrig vill ta slut. Kommer jag ens komma fram till någon stuga? Eller hinner regnet komma före? Ja, det får vi se.